Alltså det är otroligt intressant när man får jobba tajt med industrin. Alltså att man får se örat mot marken, vad är behovet hos industrin? Vad är det för kunskap som behöver utvecklas? Vad är det för kompetens man behöver? Alltså vad är det för studenter vi ska utbilda? Det är ju det som är roligt, att det kommer till nytta. Att vi gör någonting som verkligen landar i industrin och inte blir hyllvärmare eller blir studenter som inte har någon plats i industrin. Så det är liksom själva kärnan, och jag tror att vi har väldigt bra chans här i Södertälje att bygga det. Det är för att det finns sånt extremt, ska jag säga, engagemang från de här bolagen. Framförallt Scania Astra, men vi har ju också, inte glömma, ett antal mindre bolag runt regionen. Så då får man inte heller glömma bort. De ska också ha kompetens. De är också beroende av samarbeten.